ska vi göra en 100 prenumeranter special. Så vi är på Bussfabriken i alla fall. Det är inte så bra special, men i alla fall på Bussfabriken. Och nu ska vi leka loss. För Hugo, min bror, vill inte vara på typ Free Mover. Så vi drog till Bussfabriken. Ska vi klättra upp? Ska vi ta det i strumporna? Ta det i strumporna kanske? Nej, det går inte. Jag kommer vinna. Jag kommer dö om jag ramlar ner. Hugo ska bli knarkoman här. Oh. Tjuvsperma. Mm. Oh, nu står vi här och ser Power King. Ja, nu ska jag i alla fall hämta lite pizza på Champagne. Nu blir det ju jättemycket. Oj. Han så gick sönder lite på, så man tar försiktigt. Gilla, dela, prenumerera. Ni får gärna lägga en tumme upp om ni vill.